tänker sådär. Ja, Wikipedia. Det är ju simpla grejer. Man läser igenom 300 sidor och så är det klart. Vi som har mastermind här, då går det fort. Vi andra som är lite, som jag, tar typ, läser första raden i Bibeln och så bara att jag måste göra om det 10 gånger. Liksom. Men nu kör vi to the Plenty steps ahead of you, looking down with a better view. Biographer interview, never stereotypical. The original visionary with a military mindset. Could be held back by penitentiary. Now watch to sleep right out your eyes if your vision's blurry. We mainly ravage those savages who fly by night with Alibaba notorious. You can call me Papa. The showstopper, hold it down like a shot blocker. Kolla, jag sa att du skulle komma upp där. Efter man bara startat en gång. Kom och titta på skiten. Ja, fixar det. Du sa inte att du skulle säga till. Jag vet.